del av tjejernas uppdrag är att ge sig ut på patruller i provinserna runt basen. Utanför de skyddande murarna vet alla vad som gäller. Säkerheten skärps och man är mer vaksam. AK5-man, den åker med så fort man åker ut. Så att, då ska den med. Pistolen, den bär vi 24 timmar om dygnet. Den blir man ju på något sätt, så eftersom den har varit med sen vi kom hit ner, så att den har ju hängt med hela tiden, så att, det känns ju konstigt att gå utan den. Det är som att hänga på en mobiltelefon i bältet i stort sett, alltså den sitter där. Idag så är vi här för att öva personlig färdighetsträning med de vapnen som vi bär, så det är med pistol och så är det med AK5. De flesta som är grundutbildade i Försvarsmakten i Sverige har ju en AK5. Och det sitter ganska mycket i ryggmärgen. Däremot så är pistol någonting som man behöver öva mer ofta. Pistol 88, Glock från Österrike, 9 mm. Magasin i. Oavsett hur mycket du än tränar och övar inför det värsta, så vet du aldrig hur just du kommer reagera när det värsta väl inträffar. Du kan bara hoppas att ryggmärgen kopplar på som det som du har övat eller tränat in. Utan därför är det så himla viktigt att man hela tiden övar, man förbereder sig, man går igenom innan man åker. Vad händer om vi blir påskjutna? Vad händer om vi blir sprängda? Vad händer om vi tappar andra fordonet? Vad händer? Alltså man får gå igenom alla de här värsta scenarierna och tänka igenom dem i gruppen och prata igenom dem. Och vad gör vi då? Och det övas ju regelbundet här nere. Men om vi kör först ett magasin härifrån, så kanske vi kan köra någon med förflyttning sen. Kör ett magasin först i valfri takt, valfri skjutställning med valfri utrustning. Det som kan vara jobbigt i ett beslut att åka är att jag kan bestämma själv att jag tar en risk och åker hit ner. Men sen så blir mina föräldrar och familjen hemma ändå drabbade av mitt beslut, vilket kan vara jobbigt. Mamma börjar gråta, pappa... Han stöttade mig, det gjorde mamma också såklart, att det är mitt beslut och att det är klart att det är en erfarenhet som både människa och som officer att kunna komma iväg och arbeta utomlands. Jag har inte skrivit något formellt testamente, men däremot har jag skrivit en egen vilja ifall jag skulle dö här. Och jag vet att det är de som har gjort riktigt ordentliga testamenten också. Så jag tror att alla har ändå tänkt tanken både en och flera gånger. Förhoppningsvis om befinner man sig i så fall i en sån situation där ryggmärgsbeteendet kopplar in och man känner att det är den enda utvägen man har för att klara sitt eget liv eller sina kamraters liv. Så man kan skjuta varningsskott, definitivt. Det är nog det man kan börja med beroende på vilken situation man befinner sig i. Skjut ett varningsskott, och det vet jag har förekommit under vår mission. Att det har skjutits varningsskott och det har fått den effekten som varit önskat. Den patrull, eller long range patrol, som teamet ska göra sträcker sig över 4 dagar. Under de dagarna ska man träffa och upprätthålla de kontakter man har med människor och framför allt med kvinnorna i området. Planen för den första natten på resan är att sova över i ett så kallat safe house. Ett safe house, det är ett hus eller en anläggning i en stad som ligger. Alltså det är inte en camp som vi har i Mazar, utan att det är en egen byggnad som vi har hyrt härifrån Saripol. Thank you.
nu känns det bra, för nu ser jag att jag har min säng här och jag vet att jag snart kan få krypa ner. Så att, bara jag har fått äta lite grann också, så kommer det vara perfekt. Och en dusch såklart, det skulle vara skönt efter dagen. Hoten mot freden i Afghanistan är många. Beväpnade religiösa fanatiker, kriminella krigsherrar och talibaner rör sig över landet och ställer till med problem. Vid frukosten i Safe House står TV:n på. CNN rapporterar att talibanerna utfäst belöningar till alla som dödar amerikanska soldater. Även svenska soldater kan ha en anledning att känna sig hotade, då de flesta västerlänningar ser lika ut i talibanernas ögon. Idag ska vi åka ner till Toxor. Det är en bilfärd på kanske 3 timmar, även om vi bara ska färdas i 8 mil. Så att, det ska bli spännande. Anja, vår pressinformationsofficer, ska ner och träffa polischefen. Och då följer vi med och eventuellt går en fotpatrull i stan. Jag hoppas att bilen håller hela vägen faktiskt, både fram och tillbaka. Så det är skumpigt, det är sandigt, det är dammigt. Så att vägen är inte så bra som hemma. Långt ifrån faktiskt. Så fort man rullar ut genom gaten så ökar man ju alltid koncentrationen och man är alltid med på ett helt annat sätt. Man sitter alltid och tittar ut, vinkar, kollar på folk. Är de glada? Och jag åker hellre bilen och åker nerluckad och inte ser någonting. Och man kan veva ner utan man kan vinka till folk, man kan säga hej. Och så att vi kommer ju befolkningen närmare i en bil än i ett jättestort splitterskyddat pansarfordon. I Afghanistan bor uppskattningsvis 30 miljoner människor, och landet har fått stå ut med mycket genom åren. På grund av sitt centrala läge mitt i Asien har folket ofta blivit utsatt för inkräktande arméer. Mongoler, engelsmän och ryssar har invaderat landet ett antal gånger. När talibanerna störtades 2001 gick landet in i en ny fas. ISAF och svenskarnas uppdrag att se till att landet får egen kontroll är inte alldeles enkelt. Många afghaner kan varken läsa eller skriva. Okunnigheten är stor och vapen finns i massor. På sista tiden har situationen i landet blivit allt farligare och säkerhetsläget har skärpts. Vi tar en lämplig plats där vi ställer oss. Klart slut.